slott. Och du heter? Tina Tyring. Mm. Och du ska berätta lite om Sofia Isberg. Mm. Berätta lite om denna underliga och märkliga kvinna. Och duktiga framförallt. Ja. Som sagt var Sofia Isberg, hon var så född 1819-1856. Och hon var född i det Säby församling i Tranås. Men flyttade hit då som flicka eller vuxen kan man väl säga då. Hur kom det sig att hon flyttade till Motala? Det var att hennes pappa hade sålat om till träsvarvare. Och det fanns ingen träsvarvare här i Motala. Så att då anhöll han om att få flytta med sin familj. Då. Mm. Och då födde Sofia med naturligtvis då. Vad hade han sålat om ifrån bara? Han var skräddare från första början. Och så tar han med sig familjen hit. Hade hon syskon? Hon hade en äldre bror som hette Johan Isberg. Mm. Och började att snida träleksaker först, hästar. Var det när hon kom till Motala eller hade hon provat på innan? Hon hade provat på innan så att säga då. Mm. Hon var ju 21 år när hon flyttade till Motala. Mm. Och då blev det tobakspiper och sen blev det större urnor då i ett enda stycke. Mm. Där då hennes pappa först då snidade ut ämnet till hennes urnor då. Sen började hon med sina knivar då. Mm. Som hon själv också hade gjort då. Mm. Till sitt ändamål. Men använde hon kniven även om hon gjorde de här leksakerna från början? Det gjorde hon säkert. Ja. Mm. Men jag har läst någonstans att hennes första alster då var hon... Ja, kanske 10-12 år de här, det stämmer. Det stämmer, ja. Mm. Då började hon med de här leksakerna. Mm. Hade hon träffat någon träsnid eller någon annanstans? Eller vad inspirerade henne? Eller, och vad fick hon sitt kunnande ifrån? Det kan jag inte svara på. Om hon var inspirerad av någon annan, så att säga. Nej. Men hon hade inte gått någon utbildning någon skola? Nej, det hade hon inte gjort. Hon blev erbjuden att gå på konstakademi uppe i Stockholm. Men hon tackade nej till det. Mm. Hon ville inte lämna sin familj här i Motala. Mm. Hur kom det sig att hon fick det erbjudandet? Hade de sett några? De hade sett henne och det var ju drottning Sofie som erbjöd henne då. Va? Och få utbildningen betald. Då. Men hon åkte väl upp någon dag men hon åkte lika fort hem så att säga. Då. Mm. De hade sett hennes alster de någonstans? De hade sett hennes alster. Ja. Vet du vad det var för alster de hade sett? Kan mycket väl tänka mig att det var en pipa de hade sett. Mm. Mm. Men sen fortlevde hon här i Motala och levde på att träsnidare? Ja, det gjorde hon. Mm. Och det var ju framförallt det hon försörjde sig på var ju det här virkaskar, strumpsticksfodral, enklare saker då, som man kunde sälja då. Mm. De här urnorna så att säga som hon kom till på slutet då, de var ju bara beställningsarbete. Mm. Sålde hon sina saker på torget då eller kom hon hem? Nej, de kom hem och beställde av henne då. Mm. Och där kunde ju alltså de här urnorna kunde ta alltså ett par tre år innan hon blev färdig med den. Mm. Så då var det ju de här virkaskar och strumpsticksfodral som hon försörjde sig på då. Gjorde hon mönster på beställning med eller var det hennes fria vilja? Det var säkert hennes fria. Ja. Hon samarbetade med en järnhandlare här i stan och där hon då fick den här illustrerade tidningen. Så alltså därifrån hämtar hon sina motiv. Mm. Och det är ju mycket historiska och bibliska motiv. Mm. Så hon har just sett motiven någonstans? Ja, just det. Och det är just ifrån de här illustrerade tidningarna. Ja. Napoleon var tydligen en av hennes Det var henne, en av hennes favoriter. Den förekom ju ofta på hennes urnor. Ja. Och sen har jag förstått att hon blandar olika historier på samma urna också. Det. Ja. Så hon hade ingen bestämd inte någon komposition hur det skulle se ut. Nej, det finns inga så att säga då ritningar. Innan finns inte utan hon hade det säkert inne i sitt huvud. Ja. Och det kan ju ha ändrats under tiden hon har hållit på. Kanske det är därför det är så detaljrikt för det är det ju. Mm. Hur var hon som människa, vet ni det? Hon var tillbakadragen. Lite tvär. Mm. Kunde hon vara vissa tillfällen. Var hon känd i Motala? Så man visste vem hon var? Det visste nog de flesta vem hon var. Mm. Kan man se att hennes snideri har utvecklats i takt med tiden, att det har blivit mer avancerat? Även när hon flyttade till Motala? Ja, det har det ju. Mm. Just de här urnorna då. Mm. Men motiven ändras inte utan... Nej, motiven har hon hållit kvar så att säga då. Mm. Från först, där hon började med de här pipuren då. Mm. Där man ser Napoleon också i de motiven då. Mm. Mm.
Berätta lite mer om hennes liv. Hade hon några utställningar under tiden? Eller? Ja, hon hade, fast det var ju efter hennes död så hade hon ju utställningar i Paris där hon blev erkänd. Likaså i Bryssel, det vi kallar det liksom en Brysselpokal som finns då. Mm. Den var också på världsutställningen. Mm. Mm. Hon hade inga utställningar under tiden hon levde? Hon hade en utställning och det var ju då hon blev liksom, fick inspiration av att fortsätta. Då, mm. Att hon fick då en bronspeng. Mm. Vet du till vilka hon sålde sina arbeten eller rättare sagt vilka som var beställda av hennes de här stora? Det var säkert finare personer som beställde. Mm. Var det mottagare? Ja, mm. De flesta liksom har det där. Mm. Så det kunde vara liksom så på beställningen att den som hade beställt, han kanske till och med hade glömt bort att han hade en beställning hos henne då. I och med att hon tog så pass lång tid att göra då. Mm. Vad tog det längsta arbetet? Har man någon tum om? Ett par, tre år. Ja. Mm. Mm. Vad fick hon betalt för dem sen? Det kanske kunde vara 100 riksdaler eller någonting. Ja. Eller också var det, man bytte varor. Mm. Som var vanligt för. Mm. Umgicks hon med några konstnärskollegor eller någonting mot henne? Tror jag inte att hon gjorde. Hon höll sig för sig själv? Hon höll sig för sig själv. Ja. Mm. När hon dog då, vad hände? Var hon sjuk eller vad? Ja, hon fick tarmvred. Det var det orsaken. Som hon huset där hon bodde och hade sin verkstad, var låg det någonstans? Det låg, ja, man kände i Motala så vet man väl ungefär var det ligger, så att säga då. Mellan andra och tredje höghuset brukar vi säga i Gamla stan. Ja. Finns det kvar? Det gör det inte, men vi har planer på museet och den här bostadsstiftelsen Platen. Och kommunen håller på och ska försöka göra ett litet monument utav henne där. Mm. Där man liksom såg att huset har levat. Mm. Så det är något som har vi börjat arbeta på nu då. Mm. Jag tänker museet här och de saker ni har av henne. När plockades det till museet så här? Det började ju alla redan då när museet har ju funnits ända sedan 1911, men då fanns det väl inte direkt några isbergsgrejer, utan då har vi ju plockat på så att säga då, under hela tiden då. Varifrån kommer de? Är det olika? Från olika privatpersoner då, som har skänkt det till museet. Ja. För jag ser här borta i en monter som har hennes arbetsredskap också. Är det också som är skänkt från en person? Nej, det är Nationalmuseet som har... Som har fått det, så att säga, så har de deponerat det här på museet. Ja. Mm. Mm. Finns det någon speciell här inom museet som var extra vän av att Sofia skulle få en egen avdelning här? Ja, det var ju framförallt vår styrelse. Sen hade vi då en föreståndare som heter Charles Karlsson. Och det var han som har då lyft upp Sofia Espers träsniderier. Mm. Bland annat att han har varit inblandad då i en bok som vi kom ut med då, ja, början av 1900-talet. Då. Mm. Eller början av 1990-talet ska jag säga. Så att han var ju eldsjälen, han levde ju så att säga för henne och har ju forskat fram mycket. Då, så att jag har ju lärt mig av honom då, men tyvärr så finns ju inte han i livet. Mm.